Hallå igen! Nu är kojgubben på utflykt, som jag brukar göra ibland. Jag ska kolla här efter den högsta punkten i min kommun där jag bor, som tydligen ska vara 166 meter över havet. Så det tänkte vara första jag ska göra nu. Borde ligga här någonstans bakom mig, så det verkar. Stämmer ganska bra, för det är lite berg och sånt här bakom sig. Så att det ska vi undersöka. Och sen ska jag åka ner igen på vägen tillbaka en sväng. Och sen ska jag upp i nästa skog där borta. Kyrkbergen heter det där borta. Det står ingen höjd tyvärr på dem. Men det är ändå kul att se lite. Lite berg och klippformationer och sånt där. Det har ingen dött av. Så det blir projektet just för stunden. Häng på! Ja, då har jag bestigit en liten kulle här. Som jag anser vara den högsta här i omgivningarna. Där jag står just nu. Allting annat runt omkring här är ju lägre vad jag kan se. Egentligen borde det vara här. Men enligt kartor så ska det ju finnas en sån här höjd. Eller höjd. Ja, en sån här triangel där de mäter från och använder som referenspunkt så att säga. Så det borde ju vara här uppe någonstans. Men jag har ju till och med skrapat lite bort mossa här för att se om det ligger något under. Men gjorde det ju inte där heller. Så i fasiken ska man ta reda på det då. Vilket elände. Det finns ju en sten till, en liten kulle bort över där. Så jag ska gå dit och kolla också då självklart, men jag tycker den här ser högre ut än den där borta så. Ja ja. Bara massa bekymmer ute i naturen. Nej, inte riktigt så. Då är jag på den andra kullen, men som ni ser så är det ingenting markerat här heller. Så jävla märkligt. Där borta var jag alldeles nyss. Åh. Hur vart det? För då kan man ju inte riktigt bevisa att det här är högsta stället här i krokarna. Liksom när det inte finns en sån här mätpunkt. Som sagt enligt kartan ska finnas här. Fan håller de på med? Oj, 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 så irriterad man blir. Ja, ni gött folk. Ser ingen bra ut det här inte. Fan. Ska man göra åt alla klåpare i världen? Här är också en liten klack som sticker upp. Samma område. Där borta var jag alldeles nyss då. Sparka loss lite mossa där uppifrån som ni ser. Men som sagt, det stället är det högsta som jag kan se här. Så varför är det då inte markerat? Jäkla vansinnesgrejer. Nej, vi får nog skita i det här och det verkar inte finnas här, så att jag får fan gå över till andra sidan skogen här, andra sidan vägen heter det kanske. Andra skogen på andra sidan vägen. Så vi får kolla där om det är något roligt. Ja, det är tråkigt. Aldrig får man ha riktigt 100% kul. Bara 97. Ja. Ett coolt stenblock här då. Med lite småstenar nedanför som har kilat ihop sig. Häftigt. Och den här lilla berget att stå på här. Som en lång. Men den följer landskapet här. Och, som en rygg som man kan gå här.
Perfekt. Och här är ju i alla fall en 5-6 meter ner. Då ska man upp här också. Det är lite halt idag känner jag, under mossan. Så att man får ta det lite försiktigt. En liten bergvägg. Som var trevlig. Står man här uppe så är man i höjd med Roland Hassel ungefär i höjd här borta. Ja, då är vi då vid foten av Kyrkbergen. Och här ligger stenar i parti och minut. Nedanför har jag ramlat ihop här tydligen en gång i tiden. Så jag ska försöka ta mig upp här vid sidan om här. Kanske upp här någonstans. All the way. Och se om det går. Eller om det blir rutschkana neråt igen. Det märker vi om några minuter. Här ser ni en schysst kant under stenarna. Eller berget om ni säger så då. Så kommer man hit. Så har vi ett löst block som ligger här. Och själva brottytan då. Som suttit ihop allting den här en gång i tiden. Brottytan så har du själva stenen där som har suttit där på kortsidan. Den ligger ju här nere. Och vilar sig i mossan. Men sen det här då. Kolla under här. Värsta häftiga berget. Hela vägen bort så är det bara. Inte långt kvar, det är väl i alla fall 10 meter någonstans. Just det här partiet. Och sen världens överhäng här uppe då. Sticker ut en bra bit ner till det här under. Och så är världens glipa här inne. Världens utrymme där man kan gömma grejer. Längst ner i hörnet där nere så ser ut att gå. Ja, det ser ut att ligga äppelskal. Äggskal menar jag. Så det är nog fågelbo är perfekt. Det är ganska skyddad miljö där inne. Jäklar vad häftigt. Fin kant här ut med berget. Kolla här, det här är lite berg. Ja, helt otroligt häftigt. Sen kommer det här som är rakt ovanför mig här nu. Det kommer ju släppa en vacker dag och trilla ner det med. Och det vill man inte att det ska ske. Just nu kanske. Här ser vi då. Hänger ut över där. Ja, klart ballt. Men nu är jag inte uppe på toppen. Det är väl ovanför här någonstans. Det är bara att traska vidare. I'm on the top of the world. Nästan. Det känns så i alla fall. Fy, vad jobbigt att gå upp hit. Men det visste jag ju redan att det skulle bli så. Fin skogsutsikt härifrån. Man ser inte så mycket annat än skog runt omkring här. Men riktigt häftigt ställe. Och här nere har vi vägg där och så är det vägg här nere. Då. Så att det är tre väggar runt som ett utrymme här nere. Skitcoolt. Perfekt tillflyktställe vid nödsituationer. Det här är nog högsta punkten tror jag, men det finns ju lite längre in i skogen där uppe. Så där borta så är det kanske någon som är en meter till där borta.
Men där inne ser man ju ännu mindre, så att det är ingen mening att gå dit heller, känner jag. Jag ska kolla på en sten där borta bara som ser till kul ut där borta sen. Ligger bakom trädstammarna här precis. Den ser ut också av sig lite så här roliga former. Ser ut som en val som sticker upp sitt stora huvud genom marken. Ja, det var häftigt ställe faktiskt. Med lärkträd och allt. Ja, här har vi en stor sten som sticker upp. Likadant fenomen här också då. Man ser här liksom under att det har blivit så här. Har tryckts på underifrån här, den här stora stenen uppe här. Och så har det bildats massa konstig porös granit under där. Under högt tryck, om man säger så. Påminner lite om när jag heter den då, gravida kvinnan, stenen i Baalbek i Libanon. Fast den är ju mänskligt konstruerad. Den här är ju naturligt född ur marken. Riktigt fin skog här uppe. Tjusigt värre är det. Massa berg som sticker upp och sten, block och... Ja, häftigt ställe. Hit ångrar jag inte att jag åkte. Och upp här uppe på stenen också. Ja. Ja. Utsikt många herrans kilometer bort över där. Coolt. Ja, har vi lite stenblock utspridda här. Med härliga brottsytor och grejer. Den där står och balanserar på kanten nästan bara precis. Ja, häftigt. Nu ska vi vandra uppåt här åt och se hur det ser ut där. Ja, just nu står jag på en kanske varit berggrund. Men den är ändå lös, den här stora stenen här. Det är sprickor runt om jag överallt här så att. Men troligtvis är det nog berggrund bara som har. Sen kan ju ändå vara stenen som har suttit här en gång i tiden. Och den har tagit vägen. Jag tycker att den borde trilla ner här någonstans, men nej då. Det har den då icke. Där var en cool liten bergsida också. Finns ju mycket som helst här uppe på berget. Helt magiskt är det. Så nu ska jag bara gå ungefär 100 meter till in i skogen här och kolla på en liten kul sten här borta. Sen får det vara nog här uppifrån, tror jag. Om jag inte skulle se något spännande, självklart, när jag väl kommer fram till nästa mål. Det får vi se då. Ja, på vägen till den så kallad roliga stenen som jag hade sett där borta. Så gick jag ju förbi det här. Då var man ju tvungen att stanna här också. Kolla vilken bautasten alltså. Jäklar. Så jäklar coolt med den här
långa sprickan under här. Så den ligger ju helt löst den här. Jag får köra in ett litet spett här och se om man kan vicka iväg den här lilla. Det kan ju inte väga mycket mer än 700 ton eller något. Så det borde man fixa, ja. Eller inte. Och här vet du, har det rasat ihop en massa grejer. Jag bara kolla ett försiktigt så att det inte ligger någon jävla gris och grejer här. Man kan ju hålla till på sådana ställen. Jädrar så häftigt att vara här alltså. Det är sugen på att klättra upp på den här stora där, men det, de här stenarna kommer troligtvis ligga kvar ett tag va, så att jag tror inte de förflyttar sig de närmaste veckorna i alla fall. Då ska jag bli mäkta imponerad. Här har vi själva bankvalvet, ja. Just det. Och här har du spruckit och lossnat en gång i tiden. Ja, har vi då ännu en bergsrygg som går här. Sen helt plötsligt så ligger en liten köttabulle högt upp. En rund sten där ligger det på toppen nästan. Det ser så jäkla häftigt ut. Den var 1,5 meter diameter ungefär. Ja, det var ju tvungen att filma tänkte jag. Dagens stora nöje. Ja, här står vi på en avsats. Ganska bra bit över marken. Spanar ut över den otroligt vackra skogen här. Om inte den här skogen är magisk så är ju ingen skog i världen magisk. Och där borta ligger också coolt stenblock eller någonting. Ja, kära någon, här kan man ju gå i år och hitta coola grejer. Oj, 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 häftigt. Det är alldeles fullt med så här som skjuter upp i marken så lite snett uppåt. Har ju lutar ju nästan alla åt samma håll, de här bergen som sticker upp. Någon geologisk händelse som har hänt för lite mer än 3 år sedan. Ja, fy fan vad coolt. Hurra för naturen! Här har vi då stenen som jag stod på alldeles nyss där uppe. Kolla den här sidan här, som nästan helt platt den också. Jäklar, vilken grej. Så här måste jag ha suttit mängder av bergsmaterial en gång i tiden som också har försvunnit. Ligger här nere under här och så. Här är ju... ja... Det är 90 grader stort sett här, ja. Ja, det är det. 90 degrees. Och här har vi då köttbullestenen lite närmare. De ligger här och vilar på sitt lilla trygga berg. Lite mera härliga sprickbildningar. Jäklar. Den här ser ut att kunna välta när som helst. Fast den sitter väl fast. Ja, så den ligger där på där, så det var lugnt. Här var en liten kilformad spricka. Växer en liten larvig svamp där inne. Här har en stor stenbrumling då som har släppt ifrån bergssidan här en gång i tiden. Och den där väger ju några kilo kan jag säga. Och där nere den där sprickan jag kollade upp igenom alldeles nyss.
hur ballt som helst. Här uppe kanske man inte ska gå när det är becksvart ute. Då är det en rejäl utmaning. Här har vi ett riktigt fint exemplar som ligger och nästan doppar tårna i det här lilla skogsvattnet här. Helt platt berggrund där nere som stenen ligger på. Och så sticker den lite ut över vattnet där, så det är en kant där. Det ser ut som den där stenen i Japan de har där. Som också svävar över vattnet. Här är den svenska varianten. Och här står de lutade mot varandra. Med en härlig koja under till. Så jäkla coolt. Ja, den har säkert suttit fast här. På sidan en gång i tiden. Så har den släppt, troligtvis i nedslaget. Så här står de och lutar mot varandra och gnuggar sina geniknölar. Åh, här luktar det riktigt så här hjortronlandskap. Högst uppe på berget så ligger det vatten och mossa och till och med en stor jävla stenbumling. Ha? Det är helt sagolik miljö där. Det är bara fullt med så här stenblock runt omkring här som har kalvat av sig. Ja, det är häftigt. Oj, oj, oj. Ja, här har vi en jättegammal gran som har dött av granbarksbögarna. Vi ska se hur grov den är. Vänta, bygg va? Oj, oj, oj. Vilket as till gran. Nu är jag framme vid en liten skogskärn. Som blir så här härligt metasugen när man ser såna här ställen. Jag har inget fiskespö med mig här. Jag får bara stå och fantisera om att fiska här. Sen var det en jävla jobbig väg hit också, så här jobbig grusväg med så här jättestora stenar så att hoppar och far, och så är det skogsmaskiner som har kört på vägarna, och så det är riktigt jobbigt väg alltså. Usch. Men annars är det ju naturen runt här, är ju vansinnigt finare med här. Stora stenar och mossa och grejer här också, vet du? Så det är riktigt vackert här. Även här i den här skogen som ligger ganska nära där jag var nyss visserligen, men det tillhör ju samma skogsområde kan man ju säga. Det finns lite roliga stora stenar som ligger och vilar. Med stora utrymmen under och ja, coolt. Helt magisk natur här alltså. Stenbumlingar och stenbumlingar. Vart man än går i de här skogarna. Riktigt coolt alltså. Jag måste ner och kolla på, tänkte jag.
Här har vi då nära lilla gölen igen som heter Bredgöl heter den. Måste heta någonting säger de, så att här kan man sitta och ta sig en kaffeslök eller något annat. Vad fan, kolla här, om vi fan brygga också. Holy scheisse. Nu har de kanske åker hit och badar då, eller något. Jaha, fina. Fina vita näckrosor är det där borta också. Den där vanliga gula där borta. Den där vita är tjusiga. Sen är det någonting där borta också som jag inte... Var vi där någonstans då? Går inte se den här jävla kameran. Ja, ah, det är någonting där borta i alla fall. Ser nästan ut som någon bryggare är med, men... Ja, ah, det ligger ju en båt där, ja. Ah, ja. Då kanske jag förstår. Och kräftburar har vi här också, ja. Ja, ja. Titta här, ja. Här har de förberett sig med åror och allt. Och så ligger båten där borta. Och... Så det är väl kanske det de använder bryggan till då. Tillhör väl något sommarhus eller något liknande här i krokan kanske. Ja, så här är flytbrygga ja, som gungar rejält. Jag har fortfarande inte sett någon fisk som slår här. Så det verkar inte vara en fiskesjö. Mera en kanske kräftsjö eller något. Alltså ganska djupt verkar det vara. Ja, ja det är det. Sluttar ner ganska rejält här. Det är så här en liten djupkärn.